Tjenare! Ey, tjena Göran! Jag hade lite fråga bara. De här gipsskivorna vi beställde, när kommer de? Alltså, torsdag han sa, de skulle säga. Torsdag, jag skulle säga till dig. Fan, toppen Ahmed, det blir asbra. Jag ska lägga några plattor på uteplatsen där sen. Det blir bara så. Det är bra! Jag ska ta kebab sen sova. Vad ska du annars göra i helgen, Göran? Det blir vi ta lite lugn med frugan. Ja, precis. Det blir jag. Jätteskönt. Ey, ta det lugnt, bror. Andas. Andas, bror. Andas.